De så kallade paddlarna på baksidan av ratten använder man i det manuella läget för att öka och minska motorbromsen och därmed återföringen av el till batteriet i nedförsbackar eller vid inbromsningar. Om jag startar min Kia EV3 så ser man att displayen visar här LV1 som står för level 1 när det gäller regenerering av energi. Om jag trycker en gång på högra så minskar det till den allra lättaste nivån som inte ger någon återföring av kraft till batteriet, LV0, level 0, nivå 0. Och om jag trycker på den vänstra så går det upp till level 1, level 2, level 3 som är max. Det enklaste alternativet dock i vanlig körning är att hålla inne höger paddel tills det står auto istället. Det innebär att bilen själv avgör regenereringsnivå utifrån bland annat backars lutning. När jag lägger i växeln visar det sig det först då som den tänds och blir vit. Auto hold som står till vänster i grönt, det betyder bara att bilen står still eftersom jag har bromsat den till stillastående. Auto till höger är ett alternativ till den manuella justeringen med paddlarna som är mycket bra. Hålla inne så övergår den till automatavkänning av vad som är bäst i de flesta tillfällen. Men den vänstra paddeln har också en annan funktion. På den högra som vi pratade om som aktiverar den smarta autogenereringsläget, där kan man också se att det står ett A som motsvarar auto. A som är auto. Den vänstra, där står det ett I. Och det är I-pedal eller enpedalskörning som aktiveras om man håller inne denna. Vi ska se här. Om jag håller inne den nu så ser ni att det lyser I-pedal istället. Den är extremt bra att använda när man ska parkera. För då behöver man inte använda bromspedalen alls. Nu kör jag in i garaget genom att bara trycka på gaspedalen och så fort jag släpper gaspedalen så stannar bilen. Det är det som I-pedal gör. Och likaså om jag backar så har jag inte använt bromsen en enda gång.
Kör in igen. Jag har varningssystemet påkopplat och det är även viktigt för att iPedal ska fungera så här smidigt så måste man ha följande inställning. Den här inställningen, avaktivera iPedal vid backning, måste vara avstängd. Annars kommer det att hålla på och koppla bort sig hela tiden. Men som sagt, iPedal på iPedal har vi på vänster paddel genom att hålla inne den. Det står ett i och den smarta autoregenereringen på höger paddel. Genom att hålla inne den aktiverar man den istället, som är bra vid normal körning. Och iPedal på den vänstra när man ska in och ut ur garaget.